kommer ta våran bil. Gör ingenting. Nej, de kommer ta våran bil med. Nej. Jo, de kommer ta våran bil med. De tar våran bil med. Vänta. Det är bilbränder. För fan. Vad fan har de på med? De kommer ta våran bil med, Robban. Jag går ner till grannen. Jag... Fan. Du får vänta tills polisen kommer för att flytta bilen. Jag måste ringa 112. Ja, men det måste ju. Jävlar, de har tänt eld på bilarna här. Så helvete, hur många bilar har de tänt eld på? Men våran bil kommer ju också... Nej, jag springer ut och... Nej, Robban. Kom, vi går in till Samuels rum. Fan håller de på med alltså? Det är för jävla idioter alltså. Brinner överallt. Jävla idioter alltså.